på sin födelsedag så väljer han att avsätta lite tid till mig och till er som ska se det här. Vi får börja med att gratulera på födelsedagen. Tack, tackar. Hur känns det att bli 35? Ja, nej, det känns kanon. Ja. Ja, nej, men det, ja, det stämmer. Kul att fylla år. Ja. Har det blivit tårta ner till grabbarna? Ja, det är bäst att man uppfyller de kraven, annars är det dryga böter. Så att vi fick fixa det också. Ja, det är väl enda gången det bjuds på lite sötsaker där nere. Ja, Freddy är rätt hård där. Han vill gärna inte se det, men när killarna fyller år brukar det vara, eller ledarna eller vem det är, då brukar det vara okej med en liten tårtbit. Ja, men annars så känner du dig ung och fräsch? Ja, faktiskt. Det måste jag säga. Där är man ju lyckligt lottad att jobba i en sån miljö där det oftast är ungdomligt och högt i tak och ett härligt engagemang och energi. Så att, det gör man verkligen, måste jag säga. Ja. Och du ger dig på din tredje säsong här i Malmö Redhawks och har lyckats lutsa det här laget till semifinal 2 år i rad. Känslan nu när du så här spontan känsla inför säsongen? Ja, den är ju häftig känsla på något sätt och nu ska vi liksom på något sätt börja en ny säsong och vi har väl haft två rätt okej säsonger får jag väl tycka så här med två förbättringar varje år då vi var semifinal 2 år på raka, tror vi var enda laget som var i semifinal också av de 4 som var där så att vi är hoppfulla igen och ser fram emot säsongen. Det ska bli grymt kul att börja igen på allvar. Börjar redan på fredag här. Ja, precis. Det blir Champions Hockey League och det är tävlingsmatcher. Och jag kände ju nästan redan under matchen mot Linköping och Tyringen, okej, vi kan det här med träningsmatcher nu. Ja, både och kanske. Men nu blir det som på riktigt ganska ordentligt här. Vi möter ett starkt TPS då, som också säkert har höga förväntningar och vill göra bra resultat i CHL. Då, så att, jag tror att det kommer bli en tuff match. Där är en spelare i TPS du kan ganska bra. Du tänker på Illare, ja. Nej, men känner vi ju, inte bara jag, många killar i laget spelar med honom och känner till honom. Men det är en skicklig och duktig spelare, men det är ett bra lag också. Ja, TPS är väl klassiskt bra lag så att säga. Ja, väldigt mycket hockeykultur i den staden. De har ju otroligt många bra spelare som har spelat där och kommer fram. Och jag tror att deras ledarstab är väl inte att leka med heller om man tittar på antal NHL-matcher. Det är nog ganska många, tror jag. Ja, det är väl Koivu som är väldigt involverad där, va? Ja, och det är väl några namn till, tror jag, som har ett par hundra NHL-matcher. Så att, det tur avgörs på isen. Ja, precis. Men nu ska vi inte prata TPS, utan nu ska vi prata Malmö Redhawks som du som sagt går in på din tredje säsong i. Och om vi backar tillbaka sen den 8 april, vad har du gjort sen den 8 april då ni blev utslagna i semifinalen? Ja, första dagarna och första veckorna var det väl lite analyser av säsongen gick och satt oss ner och pratade och diskuterade om vad vi hade gjort bra, vad vi hade kunnat gjort bättre och framförallt titta på vad vi skulle göra inför den här säsongen med rekryteringar och så vidare och tanke på den ekonomin vi hade så fick vi rätt så klara besked ganska tidigt att det gäller att vara extremt noggranna, vi behöver skära ner lite grann i vår lönebudget så att men det var styrelsen tydlig med och gick ut och förklarade för oss på ett bra sätt tycker jag. Så vi var förberedda på det och har gjort rekryteringar, bra rekryteringar tycker jag. Det kändes som ni var klara väldigt tidigt med de här rekryteringarna. Redan under slutspelet så kändes det nästan som att ni hade satt det ni skulle jobba med framöver. Ja, om jag kommer ihåg rätt så var vi väldigt långt fram i den processen och det är alltid skönt att ligga i framkant där och det blir ju så när det har gått hyfsat för oss under de här två säsongerna att spelare hör av sig till oss och vill till oss och kontaktar oss och det är alltid lättare på något sätt än att man alltid ska behöva jaga själv så där tycker jag vi satt i en bra sits. Det enda bakslaget kom väl egentligen när Kalle Persson drog till NHL/AHL och ni tog in Komarek istället. Ja. Och det kan du ju aldrig göra någonting åt för NHL bestämmer ju det där sent ibland. Så att, men man får vända det till något positivt också. Det är kul för Kalle som får en sån chans. Och, vi kunde väldigt snabbt tycker jag få tag i Komarek då, som vi kände sedan innan och visste vad han gick för. Och,
Och vi tyckte att det passade in i vårt sätt att arbeta på. Så att det var en bra värvning för oss i alla fall. Vad har du gjort när laget har fystränat? Jag har också fystränat. Ja, det syns. Ja, nej, men vi tittar väl lite grann på träningarna ibland. Eller gör andra saker runt omkring laget som är viktiga. Planeringar, försäsong, upplägg, eventuella träningsläger, eventuella resor. Det är rätt mycket som händer bakom kulisserna så att säga, när killarna har sin fysträning på somrarna. Ja, precis. Det är inte bara för dig att kicka igång säsongen den 1 augusti. Nej, vi ska ju lägga ett program, och det är från 1 augusti till sista april kanske som vi lägger ett program. Och det är både matcher och träningar och resor och sånt här som vi också är involverade i. Hur vill vi resa till Karlstad? Hur ska vi resa till Gävle eller vad vi nu ska? Och titta på sådana saker och försöka vara ute så tidigt som möjligt med att boka saker. Dels att det ska bli billigt, men att det ska passa oss också och sådär. Så att jag tror vi har några faktiskt riktiga roadtrips i år där vi är borta en 4-5-6 dagar ibland. Det börjar ju redan nästa vecka med en roadtrip då ju till Minsk. Det blir lite annorlunda att komma till Minsk ju. Ja, verkligen. Och de här CHL är spännande där, för du möter andra länder, andra kulturer, andra hockey, andra sätt att spela på, olika kulturer. Och vi har finsk nu då på fredag, och sen är det lite åt det ryska hållet, hur gör de? Jag tror att det är en härlig utmaning som spelare. Det blir lite som landskamper över det där. Och det blir inte den vanliga serielunken som är när du möter de här sammanlagarna varje vecka, utan det här är något nytt. Och jag tror att det är väldigt utvecklande. Jag tror att våra spelare tycker att det är väldigt roligt. För att återgå till tränarstaben, det som har hänt under sommaren är att Henning Solberg har kommit in som målvaktstränare, och så är ju Jesper Mattsson med i gamet igen, vilket är kul tycker jag att se honom in action igen. Ja, nej, men Henning först då, som var på juniorsidan förra året då, i Panten, och gjorde ett kanonjobb där, och vi tyckte att vi ville lyfta upp honom i A-laget, och han har kommit in på ett grymt bra sätt här och jobbar hårt med målvakterna, och man ser hur de klickar med varandra redan, så att det är väldigt positivt. Och så som du säger med Jeppe då, som har gått igenom sin hemska period och är tillbaka hos oss, grymt viktig för oss, väldigt hockeykunnig kille, positiv och glad och sprider energi, så att grymt härligt att han är tillbaka hos oss. Och så Filander som du har jobbat med nu ett tag. Ja, jag och Fille känner ju varandra väl. Jag har haft han både som spelare och som ledare bredvid mig, så att vi är ett välsvetsat gäng som känner varandra väl, och där vi jobbar på det sättet. Vi har väldigt högt i tak och väldigt heta diskussioner, men vi tycker väl att det på något sätt främjar oss alla tre, att vi kan diskutera saker och för lagets bästa. Men det är alltid du som har sista ordet. Ja, så är det ju. Men någon kanske måste ha det. I det här fallet är det jag. Men vi kommer väldigt bra överens och mycket samsyn på hockey. Men vi tycker inte alltid lika, och det tycker jag är en styrka hos oss. Hur mycket blandar sig Sylvegård och Tjärnqvist? Ja, Tjärnqvist var ju med mycket förra året när Jesper var borta. Jag tror han fick en ganska bra inblick i hur det är att vara hockeytränare. Patrik lägger sig väl inte i, han är med i diskussioner ibland, men har väl lärt sig att det är tränarna som får sköta det här jobbet. Ja, precis. Han har ju sitt jobb att sköta, och sina jobb att sköta till och med. Så att det blir en del för honom. Nej, men vi lyssnar ju på han med, han har sina idéer och vi har våra idéer, och det är viktigt att vi diskuterar, att vi kommunicerar med varandra, för jag tror att det ger framgång också när man kan jobba på det sättet. Ja, det, om man tittar på truppen som kommer här nu, så blir det lite annorlunda bygge jämfört med de här andra två åren. Du kom in och så förvaltade du Hellqvist bygge och gjorde det ännu bättre, spetsade till det lite med Ilari Filppula och lite sådär, och Welch kom in, Rakhshani kom in. År två blev det ännu mer spetsigt. Det var en otrolig skicklighet i truppen förra året, och nu blir det lite, inte lika spetsigt om man ser på pappret, men det finns mycket utveckling. Är det rätt tolkat? Ja, det tycker jag är väl en ganska bra tolkning, och det stämmer det du säger. Vi har haft
om man nu ska döpa dem till skickliga spelare eller dyra spelare eller hur man nu vill uttrycka så där, men det där har väl varit en blandning för oss på det sättet vi har jobbat, att vi kanske inte har fått ut så mycket av dem som vi har velat. Och så med tanke på det som har hänt med ekonomin och så där, så fick vi som titta åt ett annat håll och börja fundera på vad vi ska göra. Men vi har känt oss väldigt bekväma i det sättet som vi har jobbat på. Och tittar man tillbaka på, och det tror jag är väldigt viktigt, att man tittar tillbaka på vad som hände förra säsongen med hur vi spelar, vilka spelare som var bra, vilka spelare som räckte hela vägen och vilka spelare som var bäst för oss när det gällde som mest, så kommer vi fortfarande fram till att jag tycker att om man får kalla dem för lite anonyma spelare, var grymt viktiga för oss under förra säsongen. Och man ser att man kan ha framgång med den typen av lag också. Mm. Så ni har helt enkelt valt att nästan fortsätta på den linjen, ta in lite den som typ hetta och lite så, vi ska gå in på alla individuellt sen. Ja, det kan man nog säga. Kortfattat, ja. Ja. Det var ju slutspel i våras igen. Det blev ett långt slutspel igen. Mm. Vad händer med Peter Andersson när det blir slutspel? Min känsla är att det brinner till på ett nästan brutalt sätt, alltså. Ja, det vet jag inte. Men ja, jag vet inte. Jag vill hemskt gärna vinna. Det är någonting som är viktigt för mig. Och jag har haft turen och gjort det i min spelarkarriär. Och vet att det är en grym känsla man får vinna någonting i ett lagsport. Och vill gärna göra det som tränare också. Och då är jag beredd att betala ett högt pris. Ja. Vad kan man säga? Vad känner du det själv också, att du blir en annan person? Blir du det hemma också, eller kan du koppla bort det? Jag tror att jag har blivit bättre på det, om man får kalla det utanför isen. Utan det är, jag försöker jobba med och lära mig av och på. Liksom att jag försöker vara på när jag är på jobbet och på arenan och det där. Men det får inte bli... Det får inte bli för mycket heller, tror jag, att jag har lärt mig att det är hockey. Vi måste kunna garva ibland och ha roligt också. Det där menar jag lite med det här av och på, att jag har hittat en balans i det på hos mig själv. Och jag tar inte alls med mig hockeyn lika mycket hem längre som jag gjorde i början på mina tränarår. Då var det 24/7, alltså det var dygnet runt. Sov inte ens för att du ville liksom överanalysera. Men det blir inte bättre för att du överanalyserar, utan jag tror att jag är en mycket bättre tränare idag än vad jag var för några år sedan, för då hittar du en bättre balans att jobba med. Men det är klart att hos mig som hos spelarna, så när det är det slutspel på något sätt. Det är vinna eller försvinna, och då blir extremt roligt. Frågar man supportrar till Frölunda och Växjö, så kan du nu uppfattas som en riktigt dryg jävel. Ja, fast det kanske många säger om mig, men det är väl i tävlingsmomentet och det där. Jag är nog lite annorlunda utanför kanske. Ja, det får vi hoppas nästan. Ja. Men om vi ska gå in lite på truppen då. Det har ju byggs lite nytt, men det är ju ganska mycket som är kvar. Alltså. Jag tycker vi har bra kontinuitet, och det som har varit roligt med, igen då påstår jag, att vi de spelare som vi har velat haft, de har vi fått. Det är vi både glada och stolta över, att de vi har ringt och bett komma till Malmö, de har sagt okej. Och det säger jag inte bara för att kanske många säger det, utan det har faktiskt varit så. Mm. Så vi börjar bakifrån då. Så tar vi Kristoffer Nilstorp som är kvar nu, utgick han mot Linköping, men det är ändå på bättringsvägen, och nu vet jag inte exakt så har han börjat träna. Vi tar vägen. Han är på väg tillbaka. Det var inte alls så illa som vi kanske befarade från början, utan han är på väg tillbaka och är strax med igen här i hetluften, och det ska bli otroligt spännande att se honom nu när han har fått operera sin höft. Han spelade 2 matcher förra året, tror jag. Men han har ju verkligen jobbat hårt för att komma tillbaka under hela rehabperioden då,
från efter operationen och hela sommaren. Och det var en lång sommar och lång rehab för honom. Jag tror att han känner sig grymt vältränad, grymt förberedd och han ser verkligen fram emot den här säsongen och får vara frisk. Första gången kanske på många år. Målvakter slits enormt hårt hos målvakterna. Deras bland annat höfter och knän. Då. Men han känner sig fräschare än på många år och jag tror också innerst inne han är ganska revanschsugen och vill visa. Han har väl gått igenom lite grann samma sak som Oscar gjorde för ett par år sedan. Oscar hade också lite problem med höfterna, hade ganska lång skadefrånvaro och tänkte nu ska jag vila länge. Så ja. Att, och sen kom han tillbaka och gjorde sin bästa säsong. Ja, och det tar tid. Alltså det tar tid det där. Det är ingen bara, det är en ganska svår operation tror jag. Och lång läkprocess och... Det ska liksom fallas på plats igen och målvakten jobbar ju också väldigt mycket tekniskt. Och det gäller att hitta tillbaka till det, till sitt grundspel, vad har jag gjort bra och så vidare. Så att, men jag är grymt trygg med vår målvaktssituation. Den känns väldigt, väldigt bra, väldigt, väldigt stabil och två härliga killar att jobba med. Och så har du fått jobba lite här med Linus Gidback. Han har varit ner på sommarträningen och så har han varit på is nu av naturliga skäl då. Ja, nej, och han har imponerat måste jag säga. Han har gjort jättebra ifrån sig på våra träningar och verkligen tävlar och visar att, att det kan vara en coming man för Malmö. Så att, stor eloge till honom. Mm. Så målvaktssidan, känner du dig trygg? Tittar man på experterna där ute så säger de att målvaktsdelen är ju, det är ju Malmös styrka. Mm, ja, jag håller med. Jag tycker att vi är starka där. Mm. Backsidan då? Malte Zetkov, nu kommer han upp på riktigt. Mm. Ja, men nu är det upp till bevis lite för Malte. Det är en jättetalang. En stor kille, 2 meter lång och skicklig. Väldigt skicklig, väldigt... cool på något sätt. Ser ganska obrydd ut när han spelar. En kreativ back, bra spelsinne, bra räckvidd. Han har haft en bra sista vecka här tycker jag, att när han har liksom tagit något kliv fram. Det ska bli spännande att se honom, men han har mycket kvar att göra än i många anseende, men det finns något spännande i den killen. Är deras situation någon grej han behöver jobba på? Ja, det behöver alla unga spelare göra och Malte är där också, men han har en egenskap att köpa sig tid med pucken väldigt ofta och vågar att spela och det gillar vi ju, killar som vågar göra det också, så att en coming man med en bra framtid, men det är mycket upp till honom själv också. Mm. Stefan Varg är också kvar och han hade ju en väldigt uppåtgående kurva förra säsongen och förra igen uppåtgående, så ja. Den har ju egentligen bara gått uppåt hela tiden här under de här 2 åren. Mm. Ja, jag håller med att vi har en väldigt, väldigt stabil SHL-back för oss. Nyttig ja, vi kallar för spelet i egen zon och stark, lite småtuff, få stopp i spelet. Men han är också väldigt, väldigt duktig på första passet i egen zon. Han vet vad vi ska göra, han förstår vårt system 100% och följer 100% och han, jag tycker att han har utvecklats. Jag hade ju han i Örebro. Kontra den spelare han är idag, mycket mer mogen och en mycket bättre hockeyspelare. Han opererades ju här i juli för... Ett år sedan, ja. Nej, nu i juli. Nu, ja. Mm. Är inte riktigt, riktigt 100% återställd efter operationen fysiskt sett. Har lite kvar att jobba med fysen, men man ser idag att han är en proffsigare hockeyspelare än vad han var för några år sedan. Så att han på lätten att trilla ner på honom. Och det finns fortfarande några procent till hockey i honom. Och sen har han visat lite offensiva kvaliteter. Han har ju fått göra mål nu också. Ja, men han skapar en hel del målchanser faktiskt. Så det finns en offensiv lusta i honom också. Ja, och när väl det där första målet trillade in så kom det 2 till. Ja, du ser. Ja, nej men han har haft 2 bra år tycker jag. Ja.
Och kan bli bättre. Kan bli bättre. Ja. Linus Kronholm tycker jag nästan ska räknas till A-truppen. Han har ju ett juniorkontrakt, men jag vågar nästan säga att han har spelat till sig ett A-lagskontrakt innan jul med sina 100 minuter då. Ja, jag säger inte emot det, för det är en friskes, härlig inställning, stor, stark, ganska mentalt tuff. Höga krav på sig själv. Var draftad här också, och det, då innebär ju på något sätt att det finns någonting i den killen, och jag håller med dem som har draftat honom att det gör det också. Och han knackar inte bara på dörren, jag tror dörren öppnas en bra bit på glänt för honom att få ganska mycket spel till A-lag. Han har varit med oss och tränat hela tiden nu efter RL var skadad, så att det, och han är 0-0 också, så att det är en ung kille, men en härlig friskus och tar för sig bra på våra träningar. Ja, 0-0, han är första års AJ då alltså, så han släppte ju gallret i efter SM-semifinalen. Han spelade till och med, han gjorde debut i semifinalen. Ja, han var inne och rotade runt där mot Växjö några biten. Ja. Ja, nej, men det är en, också en duktig back som har framtiden för sig. Ja, men inte så flashy. Nej, inte än kanske. Han kan säkert utveckla spelet med puck, och det kommer han att utveckla också. Men det är ju en orädd back som gärna gillar närkamp. Mm. Sen har vi Carl-Johan Lerby som hade en stökig säsong förra året. Nej, det var ju, han började bra tycker vi, sen kom skador och trafikolyckor och hjärnskakningar och grejer. Han hittade inte riktigt tillbaka efter det, utan fick väl ta paus helt enkelt för säsongen och börja satsa på sommarträningen, och han har haft en bra sommar och är tillbaka på det läget vi vill ha honom, vältränad igen, frisk. Han har gjort, tycker jag, ett bra avtryck här på försäsongen. Det ser ut som den Lerby som vi vill ha. Han har varit bra på träningarna, bra på de två matcherna vi har spelat. Det är härligt att han är tillbaka, för där finns det också mer utveckling och bra potential att bli en riktigt, riktigt bra SHL-back. Det han sa till mig efter Linköpingsmatchen var att jag vill hålla det enkelt här nu i början, men samtidigt vet du att det finns ganska bra händer i honom. Ja, men han har mycket i sig, och jag tror du var inne och snudda lite på det förut. När du har gjort någonting enkelt, släpp iväg pucken då, du behöver inte krångla till det. Det är väl där Fille jobbar mycket med Lerby på, att hitta de enkla spelvägarna och hitta ur egen zon med enkelhet ibland. Han är duktig på att vända bort spelare, han är kvick i fötterna, oerhört explosiv. Och när du har gjort det där en gång, då vill vi gärna att det stannar där, och så att det blir enkelt och rakt. Och sen kan han gärna hänga med upp i anfall, för han är giftig offensiv också. På tal om giftig offensiv, Jens Olsson, han gör sina 20 poäng varje säsong. Ja, nej, men Jensa är det är vår veteran, eller vad vi ska kalla honom för. Lever ju väldigt mycket på sin, han är vältränad, bra erfarenhet, rutinerad. Ligger ofta rätt i banan, kan hänga med både i anfall och vara duktig att försvara. Så att han är viktig för oss. Jag hoppas och jag tror att det finns fortfarande någon växel till hos Jens Olsson och plocka ut. Och det ser man ibland när det brinner till ordentligt, och kanske vill att det ska brinna till lite oftare hos Jens. Ja, han hade ju några matcher i förra slutspelet, de var fullständigt briljant. Och den potentialen vi har han, och då vill vi få ut den oftare. För att det är en duktig back med mycket hockey i sig. Nu tar jag dem i nummerordning här. Anton Öhman, ett nyförvärv. Det är väl det enda nyförvärvet om man inte räknar att Kronholm nästan är det också. Mm. Ja, det är en härlig backtyp tycker jag. En rörlig, väldigt bra spelsinne, kreativ, hittar fina lösningar, alltså duktig med puck och vågar göra saker. Han behöver växa in i SHL-kostymen då. Det är lite annorlunda mot att spela i Allsvenskan. Och det tycker jag tycker att han har blivit bättre för varje vecka på våra träningar här. Och lär sig mer och mer och förstår
att det är som en nivå till SHL. Så att, väldigt skicklig powerplayback och kylig på blå linjer, kan både passa och skjuta och hålla i puckar och hitta lösningar. Så att, det ska bli grymt spännande att följa honom den här säsongen. Fysiken på honom? Ja, han är ju lite mindre så att säga, så han får ju leva på andra saker. Och ibland räcker det, och du behöver kanske inte köra över folk, du kan stå i vägen. Och det är ju mer ett sätt för honom att spela på, och vara i vägen och vara jobbig att möta. Och kanske inte åka och leta tacklingar, för det är inte så bra för honom kanske. Nej, han kan få ha någon defensiv bredvid sig. Ja, nej, men han och Müller är att spela bra ihop här. Mm. Ja, för du vet ju att Müller och Nisse funkade bra förra året. Det var ett bra. Och Müller är väldigt konsekvent i sitt spel och gör samma saker hela tiden. Det kan passa typ sådana backtyper som förra året Nisse, det här året Anton Öhman. När de har lite kreativitet så behöver man kanske en ordningspolis bredvid sig som alltid gör rätt saker. Då brukar de bli trygga i det här spelet. Så det här backparet har varit bra tycker jag under säsongen här, under träningarna. Men det finns också mer att ta ut av. Müller var nykomling förra året. Nu är han en som ska vara bredvid en ny så att säga. Ja, nej, men han var väl en av dem som tog kanske de största stegen förra året tycker jag. Om vi ska vara ärliga, började väl lite knackigt i augusti, men han hade enorm utveckling efter det och växte mer och mer ju längre säsongen gick och var en av backklippan långa stunder för oss. Och han är naturligtvis ännu bättre tränad och i och med att han har fått vara här en hel sommar till då, så att förväntningarna stiger. Så är det. Och på tal om förväntningar så missar vi en där i nummerföljden då i Tobias Ekberg som kom in förra säsongen och han snittade faktiskt en halv poäng per match, vilket man kanske inte tänker. Det blev 12 poäng i kolumn och han spelar bara 25 matcher. Ja, vi kollade lite på Honey Panten där och gillade det vi såg. Och sen var det liksom ett läge för oss att testa honom. Och den chansen tog vi han direkt. Det såg vi nästan. Syntes direkt mot Frölunda där. Ja. Också bra positionerad. Väldigt, väldigt bra högklass på sina första pass och egen zon. Väldigt bra spelsinne. Också, det visade sig att han kunde även spela powerplay väldigt bra för oss förra säsongen. Och fortsätter i samma roll som han hade det här året då, som han hade förra året. Så att, också fått en hel sommar med oss den här säsongen också. Så att, han ser bra ut. Ja, och han är inte så gammal heller. Nej. Han är född 94. Mm. Så att han kommer in i en bra ålder här nu. Ja, och det finns naturligtvis mer utveckling i honom också. Också väldigt nyfiken spelare som vill bli bättre varje dag och kommer med mycket frågor och vill ha hjälp och söker hjälp. Så att en bra kille att jobba med också. Niklas Arell, har du inte fått jobba så mycket med denna säsongen? Nej, det var väl 20 minuter eller vad det var. Det lider ju med honom. Han är tufft förra året, fick en allvarlig skada och krigar sig tillbaka grymt hårt genom att träna dygnet runt och är i gymmet och kommer tillbaka och får naturligtvis väldigt sugen på att spela igen då, och sen får han en ny smäll här igen på träningen. Så det är ju det är så tråkigt för honom själv. Och han var ju också väldigt, väldigt bra för sig i slutspelet. Han var ju en riktigt stabil backklippa. Kan man säga att det var i slutet av säsongen han hittade in i system och allting? Ja, absolut. Efter sin skada när han kom tillbaka kom han verkligen in i sättet vi spelar på och tränar på. Jag tror att det var en väldigt stor omställning för honom när han kom hit. Men växte med uppgiften och tog tag i saker och ting själv och så blev han den spelaren som vi vill att han ska vara på slutet då. Och vi såg ju fram emot att se han där nu direkt då, men tyvärr fick han smällen igen och får vila lite grann då. Men han ger sig inte, utan han tränar hårt igen och är väl inte jättelångt kvar. Ska väl gå på is här om någon dag och prova lite i alla fall. Ja, men det är ju lite positiva nyheter att komma med där. Ja. Så att, Han ger inte upp och vi ger inte upp, så att ge oss några veckor till så han med. Ja, SHL-premiären är ingen fara då ju.
Nej, vi kanske ska sikta där, men man vet aldrig vart det tar vägen det där. Men jag tror hos honom själv så har han säkert satt upp någon sån där målsättning att då ska jag vara med. Ja, precis. På tal om det där med skador, det var ju nästintill sjuk säsong. Nej, jag har aldrig varit med om något liknande. Det var ju... ja. Och det som är nästan lite komiskt i det, jag tror vi har en eller två matchrelaterade skador. Där Alvarez bröt ett finger. Eller bara matchrelaterade skador menar jag. Så det var ingenting som hände, inga slitageskador. Jag tror Nisse fick ett skott på knät på en träning och missade en match. Och sen är resten matchskador. Så att... ja. Det är märkligt. Ja, alltså det blev nästan så att vi skojade om det hela tiden. Ja. Förra som... Nej, men det var ju fem, ja du vet ju själv, det var väl en 5-6-7 man varje gång. Ja, och det var olika hela tiden. Ja. Kom någon tillbaka så... försvann någon annan. Ja. Så att, ja. Ja, det vill vi inte ha igen. Nej, å andra sidan fick du se väldigt många juniorer och sådär. Ja, nej, det är, på det sättet är det bra. De får ju chansen. Det är många, många juniorer som har fått chansen att spela. Ja, så är det. Ska vi gå över på forwardsidan då? Mm. Ska vi börja bakifrån med en som var jättebra förra säsongen, Johan Olofsson. Framförallt andra halvan ska sägas. Ja, jag tyckte han var ganska bra direkt. Ja, nej, men det är en kille som en Karlstad-kille eller Färjestad-kille kom därifrån. Jag såg han mycket Färjestad juniorer när han var där och frisk fläkt då. Sen hamnade han i Leksand och utlånade där och vi tyckte varje gång vi mötte Leksand så var det han vi såg på matchanalysen när vi tittat. Och vi tyckte kanske att vi behövde en sån så vi hörde av oss till han och han nappade på det och kom ner direkt och haft en grym utveckling. Jag tror många ser han kanske bara som en offensiv spelare men han spelar ju boxplay så han också. Spelar boxplay hos oss är ju ganska mycket nytta åt defensiva hållet också. Och det är väl en av de största tävlingsskallarna vi har. Det, han blir tjurig när det inte går här. Han tycker inte om att förlora. Men det är sådana killar vi vill ha som liksom vill vinna och är beredd att betala ett högt pris. Och han är definitivt en av dem. Jag tror han gjorde mest mål för oss förra året. Mm, det stämmer. Och har fått ytterligare en sommar här och han är verkligen på rätt väg i sin karriär. Ja, det tror jag verkligen att han är. 13 mål tror jag det blev förra säsongen. Mm. Kan han göra 15, 16? Ja, duktig straffskytt också tycker jag. Kylig, har några varianter och vill lägga straffar. Han kör det. Jag okay. lägger. Okay, ja. Ja. Och det gillar jag. Men ganska obrydd då liksom. Ja, men alltså han vill vara med, han vill avgöra. Mm. Jag lägger den, jag sätter den. Liksom, den attityden och den gillar vi. Ja. Ja, man får inte vara blygsam. Nej. Fredrik Storm, han är allt annat än blygsam när han får upp farten. Ja, nej. Storm är också en härlig kille att jobba med. Och alltid glad och vill ha puck och vill vara delaktig i spelet. Och om man ska... eller inte vara kritisk sådär, men jag tror också att det finns mer att ta ut av Fredrik Storm. Att hitta en liten jämnare nivå. Det är otroligt på att skapa målchanser. Det är ju... ja, jag vet inte om vi har någon som skapar så mycket målchanser som han gör. Det är en 2, 3, 4, ibland 5 per match. Det skulle vara kul om han fick mer utdelning och fick göra lite fler mål. Så att... jag hoppas på det, att det ska liksom lossna 100% för honom utdelningsmässigt. För det visar han ju fram till mitten på oktober kanske. Då var han uppe alltså, i 10-12 matcher, snittade han nu en poäng per match. Och sen bara... ja, säsongen har gått lite för mycket berg- och dalbanor. Jag skulle kanske få upp han lite till. Och sen tyckte han var väldigt bra i slutspelet och gjorde han lite mål också. Ja, precis. Blev han bästa målskytt i slutspelet? Blev han kanske. Om vi tittar fram, ni har ingen på 10-tal tror jag i er trupp. Ja, det är ju Kronholm där som har nummer 12, men det är ju back. Så då flyttar vi fram till forwards där med nummer 20, Hetta, tillbaka. Mm. Jag har ju sett Hetta ja, under de tidiga åren, han var i Malmö. Och sen, jag tror det var när jag kom hit, då gick han till Skellefteå va? Korrekt. Ja. Och testade det och det kan jag kan köpa och förstå det, att man vill liksom iväg. Skellefteå är ett bra ställe att vara på, de har varit i massa SM-finaler och sådär, så att
Men vi pratade om hans namn ganska tidigt och frågade om liksom, han skulle kunna tänka sig att flytta tillbaka. Och, vi fick väl något hyfsat positivt första svar. Men jag kan tänka mig det, och sen jobbar vi på det. Och grymt glad att han är tillbaka. Det är ju också en härlig hockey tävlingsmänniska, vältränad, lojal, följer ett system, jobbig att möta, många, många bra egenskaper som hockeyspelare. Jag har personligen inte tränat han tidigare, men jag ser ju under de här veckorna här, han är nyfiken, han frågar, han är engagerad. Han är också en av våra kaptener som kommer få en viktig roll då, så att det ska bli grymt kul att jobba med honom, tycker jag. Och det, han vill ju bli bättre hela tiden också och utmana sig själv. Och det finns som ingen stopp i den killen. Han ska ju hitta den nivån han hade i slutspelet med Skellefteå. Ja, och det tror jag han kommer göra också. Jag tycker att han har sett bra ut här på våra träningar. Och, så att det ska bli grymt kul att jobba med honom. Och så har vi Lars Bryggman också, ännu en norrlänning. Mm. Fast lite högre upp i Sverige kommer han från Piteå från början, men har varit här nu ett tag. Ja, han har gjort en fantastisk resa, måste jag säga. Var runt och lite tryout-kontrakt och vi fick knappt jobb någonstans. Och sen halkade han väl ner i panten på ett bananskal. Och nu lirar han SHL-hockey med oss och har gjort det på ett grymt bra sätt. Också en liten tjurskalle som tycker inte om att förlora och lite grann har gått sin egen väg på något sätt, tycker jag, och hittat ett bra sätt att jobba på, grymt vältränad. Det känns lite grann som han och Händemark har blivit ett ganska bra par som är ganska jobbiga att möta och trivs tillsammans på isen. Så att, nej, det, han har också en jag tror att det finns mer hockey, eller ganska mycket mer hockey i honom. Han är inte färdig än där han är, utan han vill bli mycket bättre. Ja, precis. Han är 93, precis som Händemark. Mm. Så att, kommer också in i sin bästa ålder. Han, ja, det kan vi säga många i den här truppen. Att ja, vi har bra åldersstruktur på laget. Väldigt bra, tycker jag. Kristoffer Forsberg också är i den åldern ett år yngre än Bryggman. Han har ju inte missat en match på hur många år som helst nu. Nej, han är ju som ett... Jag vet inte vad, det är också en sån där, ett energiknippe, full fart varje dag, alltid pigg och glad, alltid vill träna, alltid där i tid, kör så det ryker om det hela tiden, härlig inställning till hockey, älskar hockey, så att det är också en lätt kille att jobba med, och jag tycker att han har utvecklats, blivit lite tryggare med pucken och kan även hitta spelmöjligheter, och jag tycker han har utvecklats i det ämnet, och han vill också bli bättre och liksom utveckla sitt spel hela tiden, så att det är bra killar. Han måste vara hemsk att möta på ett powerplay. Ja, precis, så som de får checkar och är i vägen och är aggressiva och boxar eller pressar powerplayerna, så att viktig det är i det spelsättet. Emil Molin, har du en spelare till som, ja, jag hann knappt säga någonting av honom. Jag sa att han var ute på isen och sen var han borta. Ja, nej, jättetråkigt för Emil. Han kom ju hit och har sett fram emot säsongen naturligtvis och får visa upp så här i sin nya miljö. Jag tyckte det var grymt spännande att se honom hos oss då. Och vilka han skulle spela med och så vidare. Fick vi tyvärr dra i handbromsen lite grann där och... backa bandet. Han är ju också skadad. Vi får se hur länge han blir borta här då. Men rehabbar ju för fullt och hans tid kommer så småningom här. Men naturligtvis tråkigt för honom själv personligen att inte kunna vara med från början. Han är ju Hockeyallsvenskans poängkung, av tradition brukar de ju lyckas ganska bra. Ja, det är jag ju helt övertygad om att han kommer lyckas. Det är en skicklig och smart spelare, så att det är jag övertygad om.
synd om honom och synd om oss att han inte är med från början. Tittar man tillbaka 10-15 år tillbaka i tiden så har ju alla Hockeyallsvenskans poängkungar förutom Conny Strömberg faktiskt lyckats så bra i SHL. Men lite annan ålder kanske på Conny. Ja. Han hade ju du. Ja, jo, jag känner till honom väl. Men så ska det ju vara också. Att vinner man poängligan eller är toppen där, då ska man ju kunna spela på nästa nivå. Så det är bra, att det är så. Mm. Axel Wemmenborn, där har vi ytterligare en Panton-kille som kom in. Det känns som att jag sitter och repeterar mig själv hela tiden. Men ja, vi har ju väldigt många sådana spelare. Nej, men det var samma sak. Han har ju varit i Malmö tidigare, försvann på någon liten sidoväg i några år. Och sen Pantern då, och vi tyckte väl att han var intressant. Och, nej, fan, vi vill testa han. Och, jag tyckte att han, nästan från dag ett när han kom in, att han kände vi att vi kan ha en grym nytta utav. Också väldigt lojal, följer ett system och enkel att göra med och vill också bli bättre och passa bra in på det sättet vi spelar. Så att, jag tyckte han var väldigt, väldigt bra i slutspelet, måste jag säga. Ja, jag tänkte komma till dig i slutspelet. Han är ju en av dem du kanske nämner som man kanske inte syns så mycket för kanske allmänheten sådär, att han är väldigt flashy och gör massa saker. Men för oss tränare i det systemet så är han väldigt, väldigt nyttig och en grym arbetskapacitet och väldigt, väldigt bra skridskoåkare. Marcus Ylvegård, sportchefens son, men han är inte med för att han är det? Nej, det är han inte. Han är ju med för att han är en duktig hockeyspelare och en talang och har mycket, väldigt mycket hockey i sig. Och var med en hel del förra år och gjorde väldigt många bra saker. Han måste naturligtvis som ung spelare hitta en högre lägsta nivå. Han har en jättefin högsta nivå, men jämnheten där och också göra rätt saker på isen. Släppa juniorhockeyn och kliva upp till A-lagshockeyn och hitta de sakerna som måste göra rätt där. Vi provar lite olika kedjeformationer här på försäsongen. Nu spelar han med Händemark och Bryggis. Och det ska bli spännande att se han i den miljön här ett tag framöver. Men det finns mycket hockey i honom. Älskar hockey, älskar att träna, vill tävla. Är också en tjurig jävel när det inte går vägen. En bra mentalitet på den pojken. Kör ner skallen och bara kör. Ja, ja. Nej, men han vill ju vinna och tävla och har ett bra hockeytemperament, tycker jag. Niklas Hart kom in ganska sent. Han blev skadad faktiskt två perioder förra säsongen. Du hade en på hösten och sen hade du en där precis innan slutspelet började. När ni skulle börja dra nytta av honom på riktigt. Ja, tyvärr fick vi ju inte alls nytta av honom på det sättet som vi ville ha. Nej, han har haft otur med skador, den killen också. Först hoppas man att han får vara hel en säsong. Att han får visa hur duktig hockeyspelare det är. För det är ett riktigt krutpaket. Han är ju hemskt att möta. Han är ju stenhård i kroppen. Han är obekväm att möta när han är så aggressiv. Och vi vet vad han har för högsta nivå. Och det är den Niklas Hart vi vill ha. Men det är klart att han måste få kontinuitet i det han gör. Och få spela liksom, över tid. Där vill vi att han ska slippa skador för att vara frisk. Det är liksom nummer ett på något sätt. Han har ganska bra skott också. Ja, giftigt skott och kan göra mål. Och sen får han vara frisk kommer han att göra mål. Mm. Emil Sylvegård, där har vi en hemvändare. Pratar skånska. Kanske bredaste skånska någonsin som förutom Alsenfeldt. Kanske aspirerar på det där, va? Torpet är väl också ganska bred? Ja, vi har ganska många. Ja. Ja, Jens är bred också. Ja. Man skulle kunna säga ganska många som är bred. Ja, det är för att det är en av dem. Nej, men han är ju född och uppvuxen här i Malmö och gått hela vägen upp här. Varit ute på en häftig hockeyresa. Åkte över juniorhockey i Kanada. Sen har det varit lite Luleå och lite Linköping och lite sådär. Men har väl liksom etablerat sig, tycker jag, på ett bra sätt i SHL idag och är en bra SHL-spelare, en bra rollspelare. Stor, grymt vältränad, stark som en jävla oxe. Gillar när det hittar till lite grann, gillar att spela fysiskt. Gillar att vara en liten pain in the ass, om man får säga så.
alltid nyttigt med sådana spel, men det är alltid leende på läpparna. Mm. Så att det ska bli spännande att se honom den här säsongen. Och han har också fått ett A på tröjan hos oss. Jag tycker att han har visat bra ledaregenskaper när han har kommit hem. Han är alltid pigg och glad, som jag sa. Han är, pushar andra både i gymmet på isen. Han vill driva liksom saker och ting framåt. Och det är en bra egenskap, tycker jag. Så att, och han vill säkert visa upp sig på ett positivt sätt här i Malmö. För här har han inte spelat A-lagshockey heller. Så att, det ska bli spännande. Någon minut i Allsvenskan, max. Så att det, är inte, det är inte jättemycket som han har spelat i A-laget. Så att, det är något helt annat nu när han kommer hem. Ja. Nej, det kan smälla i sargerna. Mm. Och det tror jag att publiken vill se också. Ja, och det vill ni se också. Ja, nej, men det är en viktig egenskap i hockeyn. Det som jag skulle vilja tillägga med honom, det är ingen ful spelare. Det har inte jag sett i alla fall. Utan det är sällan det är armbågar och handskar och grejer, det klubbar upp. Utan det är liksom axel mot axel eller bröst. Och det är också viktigt att man får gärna spela hårt. Ska spela hårt, men att det är schysst. Mm. Och det tycker jag att han spelar. Mm. Det blev ju en incident här mot Linköping direkt. Där fick de känna på lite som de har haft i sitt eget lag. När han gick in stenhårt i en tackling mot James Wright, tror jag det var. Och då blev det lite liv i luckan och sådär. Och det är okej ibland att det blir lite liv i luckan. Det gör ingenting. Men jag upplever honom som en schysst spelare. Det finns de som spelar på gränsen, men det är armbågar och handskar och fula grejer uppe. Men så upplever jag inte in. Flyttar vi 10 nummer fram till 61 och då har vi Martin Janouls som gjorde 17 mål i Panthers förra året och får sin SHL-chans nu. Ja, det är ju jättekul. Vi har ju tagit upp Janne då och tyckte också att han gjorde bra ifrån sig Pantern. Och som du säger, det är en målskytt. Han har ju ett ruskigt handledsskott alltså. Det ska bli spännande att följa honom här och se vad vi kan hitta. För vi har provat lite som center eller som ytterforward. Det får lite framtiden utvisa vart vi tycker att han passar bäst in då. Men bra storlek också. Bra storlek. När du kommer upp så vill man ju att de ska liksom ta för sig och visa att de vill vara kvar på den här nivån. Och så här långt så tycker jag Janne har gjort det på ett bra sätt och hoppas att de fortsätter med det. För det känns som att han kan bli på sikt en bra SHL-spelare. Så har vi en som har blivit en väldigt bra SHL-spelare, Fredrik Endemark. Ja, det var en grym utveckling i honom. Jag såg inte när han kom upp, men de matcherna där, men mitt första år här var ju hans hela första år, kan man väl säga. Och han trodde du på från början? Ja, jag tror jag sa ganska tidigt att, och det sa jag till han också, du kommer spela landslag det här året. Och då tittade han på mig som jag kom från, jag vet inte var, men det gjorde han fantan med sen också. Och det gick fort också. Ja, och han var ju grymt bra då, och sen tycker jag nästan att han bara har vuxit och vuxit efter det. Även under sina... Det går ju lite upp och ner för alla spelare, och det har det gjort för honom med. Men när han har varit de här down eller lite sämre perioderna, så tycker jag ändå att han har hållit en hög lägsta nivå. Och det är en styrka hos en hockeyspelare att ha en hög lägsta nivå. Det har han haft, och han är duktig på att leda sin kedja. Och också en härlig kille, ödmjuk och jobba med det här med gymmet, träningar, vill hela tiden bli bättre varje dag. Alltid förberedd, extremt noggrann med mat, kost och hela den här biten, sova. Vi har ganska många, men han är ett av dem som jag vill påstå är fullblodsproffs. Som äter och lever och sover hockey. Mm. Och det ger resultat. Det kommer ge resultat för honom också. Och har redan gett. Och har redan gett, men han kommer bli ännu bättre. Och dessutom är det vår lagkapten också. Jag tycker att han har mognat där och blivit lite mer verbal. Lite, vad ska man kalla det för?
alltså ta för sig lite mer, våga bli lite mer verbal, våga ställa mer krav på omgivningen och där han har en bit kvar där, men det känns som att han är på rätt väg och han är viktig för oss och jag tror också att han känner stolthet i det han har gjort för Malmö Red också här långt. Och uppenbart är han SHLs bästa tekare också. Grym och tekare. Grym och tekare. Viktig. Spelar också alla spelformer för oss. Kan vara ja, powerplay, boxplay, 3-5. En väldigt skicklig hockeyspelare. Center också, Konstantin Komarek. Men kan spela ytter, men nu spelar han center. Ja. Han har mognat, vuxit sen han var här sist, tar ett större ansvar, jag tror han är bättre tränad också. Väldigt skicklig, grym passningsspelare och ett grymt skott. Gillar det här, han är ju liksom lite mönsterbrytare på något sätt, kan göra någonting annorlunda, en dragning eller liksom luckra upp ett försvar med någon fräck passning eller sådär va. Så att, och det är viktigt att han får göra det i sin roll, att vi har sådana spelare också som ibland bryter ett mönster. Det är kanske han och Storm och någon till som är lite mönsterbrytare, Olofsson som kan göra liksom, oj vad händer där va. Att de får den rollen och det ansvaret och ta det och göra det. Och, han är skicklig powerplay också. Bra passningsspelare också, ett bra skott där. Så att, han har vuxit sedan han var här väldigt, väldigt mycket tycker jag. Och positivt för oss. Jag snackade med en annan spelare som var i Karlskrona förra året som erkände rakt av, som också är forward, som erkände rakt av att Komarek, Carl Persson och Joel Kjellman var de enda som höll måttet hos oss förra året. De spelar väl ihop? Va? De spelar ihop, ja. Jag vet inte om det var efter jul eller något sånt där den kedjan. Men och det är där som har gjort att Komarek är tillbaka hos oss. Vi vet att det finns den potentialen i honom och nu... Nu vill han ha det ansvaret. Vilka ser du som dina centrar? Ja, vi pratade mycket om det där när vi försökte liksom sätta ihop laget. Att vi vill ha fler centrar. Jag tyckte innan att om en center går sönder så har vi fått liksom valt kanske någon som hellre spelar ytterforward. Du har till och med satt upp Erik Andersson som center. Ja, och det vill vi ju inte göra. Så vi har ju haft, nu har vi Händemark. Vi har Komarek som kan spela center eller som spelar center, Axel Wemmenborn, Janne Janols spelar center, Foppa kan spela center, Molin spelar center, Hetta kan spela center, Kim kan spela center, du hör ju själv. Där är 8 stycken då. Där gör att vi får ett bättre material att jobba med. Vi behöver inte sätta in Kim där om en center går sönder. Utan vi har fler möjligheter. Och desto fler center du har, desto bättre är ett lag. Mm. Är det någon av de 8 som bara ser som en center? Händemark är ju bara en center. Ja, Händemark är väl kanske där. Nej, resten kan de kanske spela lite både och. Vi kan skicka kanske ut någon på en ving. Jag gillar ju Axel Wemborn som center också. Jag tycker att han gör den rollen. På ett bra sätt. Kosta kan säkert spela mera forward om det behövs också. Och även Foppa kan göra den rollen. Och Molin, men han har ju varit ytterforward innan. Mm, och blev väldigt bra som center. Ja, och det kanske är för att man får lite mer puck kanske djupt ner i vår zon så att säga, att de får sköta speluppbyggnaden och det vill vi många gånger så att men jag känner mig ganska bekväm faktiskt på vår centersida. Ja, det förstår jag när du har så mycket att tillgå. Så har vi Max Görts också som hade ryggproblem förra året och har väl kanske lite fortfarande fått trampa igång lite sakta så här. Ja, medvetet från både hans sida och vår sida att han fick liksom trappa upp. Men nu är han i full gång. Så bra som han känner sig nu var nog länge sedan han gjorde. Fått rehabba en bit in på sommaren men kunde ha kört hårt sista delen av sommaren.
Tog det lite halv lugnt med han i början här på istarten då, där han fick också blanda det med mycket fys. Har vuxit för varje vecka. Hade en tuff säsong förra året med att inte känna sig helt frisk kanske under hela säsongen. Jag har sett Max ganska mycket när han spelar bra ishockey. Det finns en grym kapacitet i den killen. En tvåvägsspelare som både kan vara bra defensivt och offensivt. Kan spela också spela alla spelformer om det behövs. Grymt skott. Känner säkert ganska stor revanschlust från förra året ur skadeperspektivet. Vill visa upp sig från sin bästa sida den här säsongen. Det tror jag också att han kommer göra, för han kommer ha en grym säsong för oss. Kommer han spela i SHL från start? Du tänker på skadan eller? Ja, hur länge kommer ni vara försiktiga? Så? Nej, men nu är han med. Alltså, nu kör han precis som alla andra. Så att vi räknar ju med att han är med från start så att säga. Mm. Sista forward i truppen är Kim Rosdahl. Om jag säger att han nästintill tog sin sista chans när han visade hur bra han var i slutspelet, vad säger du då? Jag kanske inte hade gjort det ordvalet, men det var ju jättekul att se hur bra hockey Kim kan spela. För han tog ju verkligen chansen, eller tog chansen, han visade att han kan vara en riktigt bra SHL-spelare. När han fick, eller liksom, han har väl liksom kanske känt så tidigare hos sig själv, aha, de här ligger före mig och jag lägger mig här bak och väntar. För han var mer ett, han måste liksom ta för sig och ta liksom det mentala spelet av att jag ska ta någon annans plats. Det är så det funkar för en hockeyspelare. Alla ska ju ha det här tänket, jag ska ta någons plats. Det tror jag inte Kim hade från början, utan han var ganska nöjd med att kanske bara få vara med. När han bestämde sig för att nu räcker det, nu ska jag visa att jag är lika bra som den eller den eller den. Och det gjorde han ju verkligen, han var ju fantastiskt bra. Efter, jag kommer inte ihåg om det var efter jul eller något sånt där, men växte ju enormt mycket där. Och han gör ju också många, alltså taktiskt rätt, spelar fysiskt, jobbig att möta. Och fick göra lite mål, och det får man naturligtvis självförtroendet av. Och det är liksom den nivån vi vill att Kim ska börja på inför den här säsongen. Mm. Och det tycker jag att han har liksom tagit det klivet. Det ser vi på träningen också. Att han har kaxat till sig, eller mognat, eller vad vi vill kalla det för. Mm. Han är 22 år nu, så att, han är ju ingen junior längre. 96, nej. Det gäller att haka på tåget när det går. Och det har han gjort. Det var truppen det. Ska vi ta och knyta ihop säcken lite, om man tittar lite i de som försöker förstå sig på det här utanför, när de tippar tabeller så. Jag kan ju säga att det är enormt svårt att försöka sätta ihop hur en tabell ska se ut i SHL. Vad får du för känsla att det kommer att vara? Nej, men det håller jag med om. Jag skulle inte heller kunna sätta en tabell. Jag vet inte hur många rätt jag skulle ha. Jag känner väl så här att jag tror inte vi bryr oss så mycket. Om jag ska vara, och då är jag faktiskt ärlig. Mm. Nej, det finns ju ingen anledning att bry sig. Nej, och för alltså, vi som liksom är inne i och jobbar med det, och vi vet hur vi tränar, vi vet hur vi spelar. Jag tror de som tippar har ju ingen aning om vad vi gör. Nej, så är det ju. Alltså, det är hur ju vi bedriver vår dagliga verksamhet, eller liksom hur vi tänker och hur vi spelar och vad vi vill. Och det är ju liksom där vi vänder på och känner oss trygga i vårt eget sätt att arbeta. Vår dagliga verksamhet är väldigt, väldigt bra. Om någon tippar oss högt eller lågt eller i mitten eller under, det känns ganska ointressant om jag ska vara ärlig. Vad säger du, vad tror du själv då? Men jag är inne på det här att liksom det vi gick igenom förra året tycker jag var ett liksom väldigt viktigt avstamp för oss. Vi hade jättetufft med skador, vi spelade med en tunn trupp. Du som följer oss extremt noga vet att vi hade 5, 6, 7, kanske 8 man borta ibland. Under hela den processen, under hela den säsongen, så tar vi oss igenom den säsongen och kommer sexa.
Vi fick behålla de spelare vi ville behålla. Vi fick de spelare vi ville ha. Jag tycker att vi, eller jag vet att vi siktar på vårt topp 6-lag. Mm. Det är många som siktar på topp 6 ja. Som inte kommer vara det. Nej, och så säger jag med. Och jag köper det. Så att det kommer bli grymt spännande att se. Och det är grymt svårt att tippa. Men vi ska liksom vara med och slåss om det. Mm. Så säger jag. Sen vet jag och eventuellt kanske du med att det händer mycket. Det är först 52 matcher du ska ta igenom och sen är det ett slutspel. Och det kommer hända massa saker för alla lag under den här processen. Men det är också viktigt att vi sätter upp en målsättning och jobbar efter i lag. Och det har vi jobbat extremt hårt och noga med under augusti månad. Mm. Och när vi pratade efter någon träning så kände du också att ni ligger längre fram i processen. I och med att du får jobba med ganska mycket samma folk. Ja, det tycker jag. Jag tycker att vi, det blir ju lätt att man både jämför och inte vill jämföra. Men när vi pratar internt och sådär och diskuterar så säger vi ju att vad tyckte du? Att hur kändes det om du skulle jämföra med förra året? Om jag frågar någon av mina kollegor så tycker de också att ja, men det ser bättre ut och vi är längre fram. Och det beror ju på att vi har haft kontinuitet, att vi har fått behålla en hel del spelare. Men också de som vi har värvat har spelat på ett väldigt liknande sätt mot vad vi gör. Då tjänar du tid. Precis, och tiden är viktig för oss. Ni har ju inte mycket tid att träna under säsongen. Alltså det är ju mellan matcherna. Det blir ju bara, alltså det är ju 3 matcher i veckan. Ja, nej men det är det. Och just därför i rekryteringen. Vad har den här killen gjort? Har han spelat på det sättet som vi vill spela? Tycker han om att spela på det sättet vi har spelat? Det här är ju frågor som vi har ställt till spelarna under rekryteringsprocessen. Så här spelar vi. Mm. Kommer du att gilla det eller vill du göra något helt annat? Nej för fan, jag har spelat så där i 3 år. Det passar mig perfekt. Bra. Då tjänar man tid. Och vänder du liksom andra spelare som vi kanske har tagit om det utlänning eller vad det är som har gjort något helt annat så tar det längre tid. Mm. Så är det. Du behöver bara prata svenska, ja. Ja. Vi har ju ett ja, svensktalande omklädningsrum och det är ju ingen nackdel på det sättet heller. Det är inte så att vi har någonting emot om de skulle haft utlänning. Det har vi haft flera år, men jag tror det är vi och Djurgården som har det, om jag uppfattar det. Där är ju någon annan som har det, som nästan, där är väl någon där det kanske, ja, Timrå har också. Okej, okay, ja. Ja, du ser. Nej, men jag... det är i alla fall ingen nackdel. Plus att alla killar har varit ihop hela sommaren här. Tränat ihop. De har gjort jättemycket aktiviteter själva, haft väldigt mycket roligt ihop under hela sommaren. Och även en bit in i augusti där, hittat på saker och gjort. Så att, det är lite det här som jag ser är vår styrka och det är som jag tror att vi kommer leva på. Det är att vi har ett bra sätt att träna på, vi är vältränade, vi är välorganiserade och vi är ett lag. Vi är ett grymt, grymt lag. Team spiriten är den bästa under mina år där vi har nu. Det märker man direkt. Ta det som avslutning då. Mm, kan vi göra.